Hej hej! Och välkomna till Ranch Simulator! Jag tror jag skulle flyga, det gick inte. Ja, vi håller på med hönshus. Ja, för fan, nu blir det höns. Nu blir det höns. Vi har inte riktigt råd med själva hönsen till hönshuset, men nu har vi massa färdiga vindruvor, så det ska nog inte vara några problems. Nej, jag plockar också lite vindruvs. Jag vet inte om vi har... Jo. Vindruvs. Jo, vi kanske har... Jo, vi hade förvaring så det räckte. Ja, visst. Nu är det slut på vindruvs. Nu måste vi plantera om två där, ja. Två fulla fick jag ihop. Ja. Då tänkte jag att vi ska gå och sälja, eller jag kan göra det ifall du vill. Eller så gör vi det bara två, men... Ja, men jag kan nog honka, tror jag. Ja, vi säljer det här och sen ska vi köpa metall och eventuellt höns då. Ja, om vi får råd med det så. Ja. Sådär, då har vi något mer vi kan ta med oss. Tror inte det, va? Jag ska bara dubbelkolla så att det är mjölkat här. Ja, just det. Så att man inte glömmer bort det. Det är snart nattetid. Men var det inte så efter klockan 17 att man kunde mjölka? Ja, nu kan jag mjölka in. Mm. Jag kommer fasen inte ihåg. Jag får kolla upp det där, för det var bra att veta de där tiderna, kom ihåg. Typ klockan 8 och sen 17 kan jag tänka mig. Ja, 8 var den ena tiden. 8 på morgonen är jag rätt säker på. Ja. Så vi får mjölka den där varje morgon. Och sen har vi ju en bebis där inne som jag inte vet än vad det är, för den är för liten. Så vi har nu har växt upp! Titta! Det har det! Ska vi skörda? Ja. Nu skördar vi! Ja, det ska vi göra. Nu skördar vi! Jag kör dit den här bilen nu. Oj, hur fan åkte du igenom staketet? Nej, men det var ingen staket där för mig. Nej, för mig är det där. Det är jättebuggigt, ibland är det ingen staket där. Men det var sjukt att du kom igenom det. Ja. Oavsett. Då kör jag traktorn här då. Oj. Ja, med kärran. Ja, försöker i alla fall att gasa. Bör man... Jaha, där ska jag hitcha den här också. Ska vi se. Jag hoppas att det är i det här steget man skördar så att den inte behöver vissna liksom. Hur... Hitching the kärra. Är den igång? Hitching the kärra. Jag vet inte om den är igång. Jo, det var den tydligen. Men jag hoppas att de är klara. Är det... Jo. Ja, det... Och så läggs det i din först, va? Ja, precis. Och sen när det är fullt så får jag komma bort till dig. Jag tror att jag har för mig... Att om du fortsätter att skörda när den är full så bara trashar du. Ja, precis. Det är inte bra. Och då ser du en mätare hur mycket det är fullt i, eller? Ja, det gör jag. Det här är extremt laggigt dock. Så att man menar du att det laggar i nätverket? Eller nej, det rycker i bilden så in i helvete. Ja, när du skördar, eller? Ja. Ja, just det. Det jävlar vad det röker. Man får inte titta så noga. Nej. För det här ut kan vi ju... Ut med penisen! Hur gör vi det då? Det gör vi... Ut med den! Där! Ja, det var det jag sa. Ja, du sa faktiskt det. Ja, läggs det i den här nu? Nej. Såg ut som att det sprutar bak. Jag tror att den bara fräser ut när du är där. Ja, där ligger en liten hög där. Därför på grafiken så flög det bakom vagnen. Det var jättebra. Ja, jag tror inte det kan missa. Nej, det tror jag inte heller. Den är skitseg. Fan, vad äcklig. Ja, skitseg på att tömma. Vi kan stå här en liten stund. Den var halvfull nu ungefär. Ja, det är fan inte värt att åka efter dig med andra ord. Eller? Nej, det tror jag inte. Som i Farming Simulator. Nej, precis. Det är bara att gå och tömma den här när man känner sig full. Ja, exakt. Men då, vill du skörda lite då? Så kanske jag kan Jag kan skörda så kan du handla. Ja, jag ställde den här. Ja, den kan stå där. Ja, det är jättebra. För det här tar en liten stund så jag måste... Alltså, den... Jag hade önskat att den var lite snabbare på att tömma. Man kan alltid önska. Ja, det är mycket man kan önska. Det sa de alltid på tv. Det är mycket man alltid kan önska. Ja, det är mycket man alltid kan önska. Ja, man kan önska saker i tiden. Ja, det är klart man kan, men man får ingenting av det. Nej, inte ett skit. Att önska ger inget alls. Nej, men att göra det ger. Ja, man måste jobba för det. Ja, eller sno saker. Ja, det kan man också göra. Det går där med. Beroende på vilket öde man har. Mycket snabbare. Beror på om man... Om det är något väldigt dyrt så att det tar flera år att jobba ihop det, då är det mycket snabbare att bara gå och sno det. Ja, men om man rånar en bank och kommer undan med det så gräver man ner bytet någonstans. Ja, det måste man göra. Ja, men då kanske det tar 10 år innan man kan plocka upp det för att det liksom... Ja, det är sant.
för att då är man fri liksom typ. Tänk om man har bytt ju. Då finns inte den pengen kvar. Som byter ut de 500 lapparna liksom, så de finns inte längre. Nej. Bakord hade varit. Ja. Vad gör man då? Då är man tillbaka på ruta 1 igen. Då är det för sent att växla dem, ja, det är sant. Ja. Men vart fan är Best Burger? Är jag dum i huvudet eller? För det hade varit lite konstigt. Bara så här, ja men det här är sista dagen för att växla in pengar. Så kommer man liksom med 35 miljoner i 500 lappar. I 500 lappar? Ja. Ja. Vissa har lite blå färg på sig och sådär. Ja, just det. Det hade varit konstigt. Nu säljer vi! Ja, sälj på. Ba, ba, ba! Och där ja! Har vi pengar igen? Nej, men det var ju Wild Meat 1,5 idag, vet du. Aha! Då stompar du på ordentligt på lönekontot. Ja, stompa lite. Då borde jag hinna nu till affären, va? Hardware store. Ja, de stänger 9 är rätt säkert på. Ja, det är perfekt. Då har jag en timme på mig. Och köra den här lilla biten. Och det går inte att köra den här bilen. Metall ska jag ha. Och sen vill jag ju köpa hönor. Men det kan jag ju inte göra här. Nej, precis. Vi måste ju bygga matgrejer åt dem också. Mat och vatten. De måste ha sånt där inne. Ja, jävla ja, de är lite töntiga på det här viset. De kan inte äta sig själva. Nej. Det är lite dåligt. Att de inte kan äta sig själva. Tugga lite då och då. De har ju så mycket kött. Ja, precis. Alltså, de kan ju ta lite grann på varandra. Jag har ju ätit kyckling, jag vet ju att det är mycket kött i dem. Ja, och gott är det ju. Jättegott. Så jag menar, varför ska de ha specialmat? Precis. Nej, konstigt. Tänker, ska jag köpa 2, alltså för vår 100 metall? Ja. Vi har till senare. Ja, men metall går ju alltid åt. Och så plankor där, jag köper. Det var typ alla pengar. Men vi ska sälja det här också. När det är skördat och färdigt. Och sen kommer det växa upp mer vidruvor vilka dag som helst också. Ja, jag tänker att jag nu är den här full så jag ställer den här och tömmer medan jag går och sover. Ja, så slipper du ligga ner så gör jag också det. Ja, så slipper jag vänta på den här. Ja, fett med nice. Fett med bajs. Ja, det här blir riktigt, riktigt nice. Så, nu ska jag bara springa över solrosfältet. Så här. Som en icke-galen människa. Ja, precis. Låter på en helt frisk människa låter ju sådär. Jag tänker att man lät så när i barna i Bullbyn kan jag tänka mig lät så när de sprang genom blomfält. Ja, men det tror jag. Ja, jag med. Så nu ska vi ligga. Det ska vi göra, då kommer jag. Jag börjar. I egen säng. Ja, jag provar här. Jag börjar själv här borta i tältet. Nu ligger jag. Så. Det var skönt. Då ska vi se. Jättebra. Ja. Se ifall det är... Har du sovit gott? Ja. Som en stock. Mm. Jag sov ju på en stock. Med en stock. Det var du som var stocken kanske. Mm. Mm-hmm. Fan, det har fortfarande inte tömts färdigt fast jag har varit och sovit i hur många timmar som helst. Nej. Jag fan sov 10 timmar. Fy fan. Och ändå är det inte färdigt. Jag får inte med mig en jävla väskjävel. Jag är arg. Den är ju fortfarande full. Den är fortfarande full. Det händer ingenting när jag inte satt i den. Nej. Fy fan vad dåligt. Vad är det? Behöver du hålla in en knapp? Alltså, jag vet att du behöver det. Men jag vet inte om den... Det är nog för att den stängs av. Ja, men... Okay. Nej, det var bara väldigt långsamt tror jag att tömma. Ja. Ser jag nu på mätaren. Det är som att de inte tänkt på. Ja. Ja, men typ. Saker i livet. Nu behöver den här säljas snart. För att nu är det snart källaren full. Då gör vi så. Det kan jag fixa. Inte riktigt än, men snart. För jag får inte plats med allt ifrån fälten igen, kära. Nej, jag förstår. Jag hoppas att den slutar. Och där, nu är det fullt. Nice. Jag kommer hem med alla plankor och metall och så nu. Ja. Det är lite jobbigt att man behöver åka med traktorn och sälja, men det är inte så långt istället. Lite plankor kvar här. Där, nu jävlar. Här kommer mannen, myten, menisken. Jasså, är det Jinx? Ja. Jajamän. Hallå. Jag såg Jinx i streamchatten häromdagen, det var oväntat, det var roligt. Ja, skrev han någonting kul? Ja, han skrev hallå. Ja, det är klart han gjorde.
Hallå, hallå. Hade blivit chockad om han inte gjorde det. Ja, vi kör ju på samma Minecraft-server, han och jag. Jasså, jaha. Ja, vi startar upp en... Coolt. Jag är Jinx och Whippet och komparna kommer med och så har vi... Så spelar han Minecraft? Ja, jag ville göra det. Jaha, jaha. Det tycker jag var kul. Here comes the bil. Here comes the bil. Ska du åka och sälja? Ja, jag tror jag gör det, för nu har jag skördat färdigt faktiskt. Ja, då ska vi se. Då vi behöver inga wood planks, men vi behöver metallen för huset där. Och sen ska vi bygga in, vad sa vi, såna här mat- och sovklockor. Ja, jag tror du får lov att bygga de stora faktiskt. Okej. Okay. Det går att mosa in dem, men om man har de små, då hinner inte de där grejerna fylla på automatiskt, så då svälter de. Okej. Okay. Jag har provat. Men det måste vara här inne. Ja, ja. Det går att mosa in båda stora. Ja. Man får knöla lite. I will see and mose it. Yes, very good. Det är för lite mat och vatten i de andra för sådana mängder höns som man kan ha där inne. Mat, mat, mat. Vart fan har vi mat, mat, mat? Där. Food trough. Ja, ja. Och sen water bowl. Okej. Okay. Åh, jävlar vad stor den var. Ja, de är jättestora. De är ju till för koster och sånt, men... Ja, men då sätter jag liksom vid den här rampen, om man säger. Ja, på varsin sida. Mm, precis. Det var där jag såg att det fanns plats. Och så water bowl. Så! Då ska vi se. Hur mycket får vi för det här då? Vi får så här mycket. 1, 2, 3. 2000 spänn! Jajamän, jajamän. Det där var ju värt, för nu... Det är bra. Eller vi måste plantera igen, kom på. Då är det ju kanske inte så mycket värt. Ja, ja, vi måste ju så om det. Ja. Men jag har mer att sälja. Oh. Det där var inte allt. Jag har en nästan full tröska till och tömma ur. Åh! Oh. Så det kanske blir dryga 3000 totalt. Precis, då har vi 2300 nu då. Och då skulle jag verkligen kunna åka och köpa höns egentligen. Ja, nej, det spelar fan ingen roll. Jag tänkte säga att om du tar stor bilen, men du kan ju ta lilla bilen. Har vi inte den lilla kärran också? Då kanske vi inte har den. Vi har en liten kärra. Har vi en liten kärra? Ja, men det tror jag väl. Vi börjar väl med lite, eller nej, vi satsar fan på en stor kärra först. Ja, jag tror vi tog den stora direkt. Ja, det gjorde vi fan av mig. Men jag kan ju ta det stora släppet och köpa massa höns. Ja, det kan du göra. Nu ska vi se. Det får, enligt specifikationen får du plats. Recommended for keeping no more than 20. Men jag vet ju att det går mer än 20 om man vill. Va? Ja, för fan. Det har ju bara med maten att göra egentligen. Mat och vatten. Ah, jävlar. Så att... Satans jävlar. Ja, visst. Ja, visst. Sen måste vi ha mer solrosfrön också. Ja, for show. Just fan, vi har ju två traktorer. Hade jag glömt. Jag lägger av plankorna på marken här bara. Ja, för fan. De ligger här. Vi har ju... Nej, de sprängde vi ju i och för sig. De här plankhållarna. Ja, just det. Ja, det gjorde vi. Vända bakom väggen där. Ja, de stod inget bra till. Vad kostar en höna, månne tro? 100? 200? 200! Det är bra. Jag tror att det är runt en hundring. Det låter jättebra. Ska jag ta och... Men kör då, gubbe. Nej, jag har ingen bensin i. Oj! Då får jag ta en annan bil och sen åker jag och hämtar tankarna och börjar... Har vi ingen dunk i sågen hemma? Jo, det hade vi! Wow! Jag vet inte om det är nog i den. Jo, det var lite grann i den. Jag tar och tankar upp några tankar. Ja. Kanske jag måste göra. Det kanske man får köra en tankrunda helt enkelt. Ja, precis. Det går åt ibland. Sen köpa hönor då. Ja, för vi kan inte vara utan bensin. Det går ju inte. Nej, precis. Jag tar och gör så här. Jag kör iväg till oljan och hämtar upp några tankar där och så tankar jag upp dem. Ja, ja, men ta alla som inte är fulla då. Ja. Jag tänker att i framtiden så lär vi köpa ett sånt där stort tanksläp att ha hemma på gården. Ja, det ska vi ha. Alltså, för den borde man väl kunna gå ifrån och tanka upp.
Ja, det, Eller vad sa vi? Om man ställde den vid tanken bara. Nej. Ja. När du tankar den första gången, ja. Eller när du ska fylla den. Ja, då när man tankar den andra gången också. Ja, ja, då kan man lämna den. Ja. Och tredje gången. Ja, faktiskt. Men fjärde, då går det också. Då går det, wow! Ja. Ja, men så funkar det. Ja, bra skit. För det är ju väldigt tråkigt att fylla, så vi vill inte stå där och vänta. Häva oljan. Kan ju titta på hur mycket olja vi har också samtidigt. Ja, fan, dra en kik. Ja, jag drar den. Men nu känner jag att det absolut inte går nöd på några pengar. Nej, det här var skitbra. Vi tjänar. Ja, har du mjölkat idag? Det har jag inte gjort. Jag har inte tänkt på det alls. I haven't thought of it at all, yes. Och den lilla bebisen kanske uppvuxen, som man ser vad det är för något åtminstone. Och är det fel, ja, då är det kött. Är det rätt, då är det mjölk. Kött eller mjölk? Fett eller bebis? Fett eller bebis? Ja. Aha. Nu har jag missat något. Ja, det var Jesper Röndahl tror jag som gjorde någon serie. Ha? Och så var det någon kvinna på hans jobb som var gravid. Och så fett eller bebis? Bebis eller fett? Okej, det var en sån alltså. Jag tänkte en sån här, är det här Vin Diesel eller en potatis? En sån tänkte jag. Fan, potatis. Hasselback. Han ser ut som en potatis. Ja, det gör han faktiskt. Skulle jag kunna vilja påstå. Han låter som en rostig potatis också. Ja, det är han och... vad heter han? Armstrong? Armstrong. Hette han inte Armstrong? Louis Armstrong! Ja. Louis Armstrong! Tänk om Louis Armstrong, Vin Diesel och Morgan Freeman gjorde en bebis. Och jävla ifall de gjorde en bebis. Ja, ihop alla tre liksom. Ja, fan vad fett det. Hur hade den låtit? Inte alls. Bä. Jag hörde att Morgan Freeman inte pratar så där egentligen. Nähä du. Han har gjort om sin röst. Att han liksom har sin skådespelarröst om man säger. Ja, nu har han väl det hela tiden, men han lät inte så från början. Han har tränat upp den för att låta så där. Det skulle jag fan vilja höra. Såg jag i någon intervju. Det var någon så här men någon sån coach som hade sagt att ja, men så här ska du låta, det här är bättre. Och det funkade ju uppenbarligen. Ja, det blev ju hans signum. Det är samma som han Gilbert Gottfried tror han hette. Ja. Han som kisar så förbannat. Ja, ja. Så jag har liksom sett någon intervju då han är normal och det känns jättekonstigt. Jaha. Det var weird. Något annat som var weird är att jag märker nu att man måste sitta i den här. Det tömmer inte annars. Nej. För nu har jag plöjt alla fälten och den hade inte kommit någonstans. Jävligt kast måste jag säga. Så jag får sitta här och glo helt enkelt. Ja, jag håller på getanksken alla tankar nu i alla fall. Getanksken, ja. Ja, så heter det. Var det många? Vi har 5 stycken. 5 stycken, ja. Och så är det 40 liter i varje, så det är 200 spänn då. Ja, let's go! Har vi 200 spänn? Vi har över 2000 spänn. Det är lurre. Ja, för fan. Nej, men de var inte helt tomma. Nej. Det var en som var helt tomma. Annars var det typ hälften eller lite grann så. Tankar du bilen med då? Ja, det får fan göra. Och snart kommer det in typ en 1000-lapp till. Ja, men titta där. Alltså, det är 1 krona per liter. Det är skitbillig bensin här. Ja, det är det. Så, nu är det tömd. Ja. Så nu ska jag. Det var skönt med 2 traktorer. Ja. Det är det. Jag skulle haft 3. Det måste ha varit ännu bättre. 3 måste ju vara bättre än 2. Jag tror det. Det är det ultimata att ha 3. Ja, precis. Fan, varför åker den bakåt? Ja, jävla skit. Jag gasar ju framåt. Ska vi säga att jag åker och köper hönor? Sätter ner några stycken i alla fall. Ja, för fan. Det tycker jag absolut. Let's go! Så att det liksom börjar bli lite ägg. Vi behöver ju ägg till ostarna. Yes, general store då, eller? Ja. Visst är det där man köper djur? Ja, det är det. Mm. Jag ska köpa hönor och sätta på min bil nu. La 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 la. Mycket sång idag. Ja, väldigt mycket sång. Vi fick nästan en full kärra till faktiskt. Om någon kan klippa ut all sång och gör en musikal av det så... Ja, en musikal, ja. Så kommer jag swisha 100 spänn. Det är sjukt. 100 spänn av UFO, det är inte fy skam. Det kan vara värt en musikal.
vill inte swisha, för då blir det ju... Ja, nej, precis. Måste folk få mitt nummer, det vill jag inte. Ja, nej, det går inte. Men vi kan låtsas att du swishar. Ja, det kan jag göra. Jag kan emulera en swish. Ja, ja, precis. Du kan swisha fast i Minecraft. Du får ett tack. Ja, ja, riktigt ordentligt faktiskt. Jag bara, tack så mycket. Så. Ja, tack så hemskt mycket. Sådär fejkad YouTube-tack. Ja, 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 ja. Sånt kan de få. Det blir jättebra. Det hade ju och jag klart. Uppskattar alla som följer. Tack så hemskt mycket. 3680 fick vi. Åh, oh, jävlar. Av alla fälten. Ska vi ha en rooster också? Nej, vi ska bara skicka den, va? Ja, jag tycker det. Annars måste vi hålla koll på vilka som är fertilized och sen får vi fler tuppar. Och... ja, nu får vi plats med 3 på den här kärran kanske i alla fall. Man får plats ganska många. Jag tror du kan mosa in typ 9 på bilen eller något sånt där. Ja, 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 ja. Jag skulle vilja ha en höna stå uppe på hörnet där. Ja, det vill man. Kan vi inte ha det där ananasen står, kan vi ha en höna, va? Det borde man kunna ha. Jag vet inte hur länge den lever utan mat. Men ta i alla fall. Ja. Ett par dygn borde den leva. Det är så bra om man tar den vid halsen så springer man omkring. Ja, astaskigt. Ja, plats med 2 till, tror jag. Får vi 5 hönor? Ja. Upp, upp. Nu har jag alla i samma färg, men vad fan, det är skitsamma. Ja, men de ska vi inte titta på, så det spelar ingen roll vad de är för färg. Nej, de ska bara vara där och se gurdig ut. Ja, de ska vara instängda. Ja. Ja, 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 här har vi ingen jävla ekologisk gård. Nej, det är ju inget hotell det här, inte. Matar de med amfetamin och... ja, vi är ju här för att tjäna pengar. Det här ska ju gå snabbt bara. Bam, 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 så. Ja. Så, då kör jag hem bara här där. Ja, jag springer bort till hönshuset och står och tittar. Ja, jag kommer till El Rancho. Vilka har vi nu? Vi har 3 och 6. Åh, jävla fortfarande. Fast jag köpte hönor och skit. Ja, jag sålde ju för 1700 här. Åh, jävla. Jäsikens. Jäsikens, jäsikens. Jäsikens makaronilåda. Ha, där skulle jag hoppa ner för ett stup och så köra en höger när jag landar. Aha. Nu ska jag göra en grej innan du tar in hönorna. Och det är att sätta in en lampa här i hönshuset. Ja, man kan måla hönshuset, va? Ja, det kan man faktiskt. Måste jag ha en lampa här inne så vi ser någonting när det är mörkt. Det är, vi sparar en bensindunk här borta så vi har ifall vi får soppa torsk på gården som jag fick nyss. Ja, ja. Har vi någon metall kvar någonstans? Ja, där. Ja. Nice. Titta! Där hittade du en sån, ja. Där var den. Jag kan gå och plocka den. Ja. Det ligger en borta vid solrosen också ute vid fälten. Det är lika bra att skjuta av dem, tänker jag. Så har man, det är bara plocka dem när man behöver sen. Ja, men vi behöver ju alltid de här. Ja. Se, här har vi 2 tomma till. Ja, ställer vi dem där. Ja, där är hönsen. Och fan, såg de inte. Nej. Titta vad fint. De är så jävla fula så man vill inte se dem. Ser ut så. Har du plockat ut en höna ur död? Nej. Det kan man inte göra. Den ligger på marken här utanför nu. Jaha. En äggkorg behöver vi också. Ja, just det, en äggkorg. Annars måste du plocka det manuellt. Ja, det går ju inte. Men har du lampat här inne då? Mm. Jag har lampat. I have. Jag ska försöka plocka in hönorna här då. Så. Nej, bebisen var inte uppvuxen än. Inte gå ut. Så gör vi lite kompost. För det måste vi ha. Nej, vi måste inte ha kompost. Men det är kul. Det är som ett litet minigame att man ska få in hönorna hela tiden. Ja, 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 precis. Utan att de smiter. Ja. Hehe, försökte de gå ut där och ta i andra sidan. Hehe, så, nu är alla inne där nu, ja. Ja. Och det är mat och vatten i dem där. Jajamensan. Jag drar iväg till oljan och lämnar bensinen. Vänta. Så. Du vill åka med till oljan? Ja, jag vill ta en liten sightseeing här. Se hur det ser ut. Åker vi igenom här, vet du. Det här är bästa. Här, titta, här är någon som har odlat och skördat. Och... jag har plöjt eller harvat över alltihop också, så det är bara att så kvar. Ja. Men vi är inga frön, så att det får vi ta någon annan gång. Ja, jag förstår. Wee! Oh!
Trodde du skulle studsa över staketet där faktiskt. Ja, det var rätt nära faktiskt. Ja, men det gjorde du inte. Den är bara över kullen här, va? Visst är det? Ja. Eller åker helt fel. Nej, det är fan rätt. Den här genvägen har inte jag tagit, men den kändes väldigt... Oj. Skulle säga att den kändes väldigt bra, men det gjorde den också en stund. Ja. Här ska vi. Det gick väldigt snabbt en stund. Hur mycket olja vi har då? Vi hade 100 sist jag kollade här, så det borde vara ganska bra. Jag ställer av... Ja, titta, 116. Det är ju skitbra. Två tankar får stå här då. Fan, det hade varit roligt om vi kunde få 1000 i varje och sen sälja. Det hade varit jätteroligt. Ja, det vore ju awesome, men det är bara vi väntar. Det är 40 tunnor. 40 tunnor? Ja. Men det har vi säkert råd med att köpa då. Helvete. Och ställa på den där jättestora släpet och sen säljer vi 40 tunnor samtidigt. Du åkte jag fel, va? Vi ska ju bak. Ja, just det. Du åker åt fel håll, ja. Ja. Det tänkte jag inte på. Jag tänkte på att det var det fel. Men jag ska tänka på det nu. Nu tänker jag på det. Ja, men nu ser jag att du åker rätt fel, för jag tänker på det. Vad ser du framför dig? När du tänker på det? Jag ser ett kompass. Ja. Snyggt! Jävlar! Jag behöver ingen bält. Nej! Sitter som fastvuxen. Ja. Vi ser jävla så. Det var nära! Oj. Du gick precis in i siktet. Jätteroligt om det hade blivit våda skott där. Ja, som det har skött mig själv i förra avsnittet. Eller var det här avsnittet? Nej, det var förra. Det var hysteriskt roligt faktiskt. Ja. Det var det roligaste på länge det här. Nej! Vad nära. Jag ska fan upp här. Ja, nu har du... Nej. Nej, det kunde jag inte. Nu har du gett dig fan på det. Ja. Här ska jag åka. Något annat som jag gett mig fan på, det var att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon i nästa avsnitt. Ja, man! Hejdå!